4, 3, 2, 1. Start 100. Höger 3 minus, halvlång. In vänster 3 minus. Nyper något. 40. Höger 4 minus, 40. Kort höger 3. Till vänster 2 minus. 100. Krön i kort höger 4 minus, 30. Vänster 4 öppnar och nyper 4, 30. Krön 30. Kort vänster 5, 60. Kort höger 2 över krön, 30. Kort höger 3 plus, 40. Krön till trång 1 och vänster 1 minus, 60. Kort höger 3, 40. Kort höger 4 minus, 60. Osynlig vinkel höger. Upp. 60. Vänster 3, efter krön. Nyper 2 plus. Och öppnar. 40. Kort höger 4 till slow kort vänster 5 över krön till don't höger 2 minus till vänster 4 öppnar och nyper 2 plus tight till kort höger 3 i vänster 5 upp 60 kort höger 4 över krön till vänster 2 plus 40 krön till kort vänster 5 break 30 krön i öppen höger 1 60 krön i vänster 4 plus halv lång öppnar och dyper minus i höger 3 minus över krön till vänster 2 60 vänster 3 minus till kort höger 4 till vänster 4 öppnar och nyper 3 tight i kort höger 3 30 vänster 2 upp i krön till krön i kort höger 5 40 vänster 4 minus nyper slow över krön 60 höger 2 minus 60 break sen vänster 3 i höger 1 till vänster 2 minus till krön till höger 2 öppnar kort 3 i kort vänster 4 över krön 80 slow krön till vänster 3 minus 30 höger 2 plus break till kort vänster 2 10 hornhål höger 30 höger 2 plus 60 break osynlig kort vänster 2 minus till kort höger 2 minus 30 höger 2 plus till höger 2 minus till kort vänster 2 plus 80 öppen vänster 1 30 krön till höger 2 plus till kort vänster 3 60 vänster 2 minus 30 höger 2 minus don't till och bilen dör alltså oh, jävlar, oh, vad ryker åh fett hörd. Vad är det då tror jag?